trappen här går man upp till kulturstudion, så här är liksom själva entrén, så går man in här med två stora dörrar. Sen så är det tänkt att publiken ska sitta här. Ni kan sticka i mitten. Här är liksom ett inbyggt kök. Det är deras café. Som kommer vara köket i huset. Och sen är det fyra stora fönster här som kan täckas över, som jag funderar på att ha, att man använder dagsljuset i början, att vi sen täcker över det. Soffa, bord, stol, tv. TVn plojas upp här. Och sen här kommer det väl, jag vet inte om det blir tejpat eller om det blir ett annat golv eller någon slags markering, och sen ljus då. Så är Michaels soffa här. Här bor han. Och han kommer vara här inne i hela pjäsen liksom, i sitt hem. Sen här är en liten alkov som kommer vara sovrummet. Och därifrån, det ser man inte härifrån, utan det kommer bara vara ljus och höras. Och det går tydligen att gå runt så här också. Så att när man går hem till Michael så går man in i sovrummet och så går man ut där. Och sen tillbaka så. Annars om man går ut på stan från den lägenheten så går man ut där. Så ser det ut. Och det här är ganska skalenigt, alltså, så det är rätt stort. Det är liksom inte de här avstånden. Förlåt, nu fick inte du se någonting. Jo, men jag har sett den. Du har sett den. Ja.